filma ner i smocket. Längst ner där skulle han köra. Det är så mysigt, det här äckliga. Jag skulle ha luktfilm egentligen, nu skulle man känna hur det luktar här. Gissa ett antal älgar här, 1986, fastna här och salt ihjäl. Det är det som luktar. Kolla, vad äckligt det är här. Det här är riktigt, det här är gammal älg, 86. Och hur ser det ut? Du är renare än vad jag är, det är lite orättvist tycker jag. Nej, det ska vara så. Det lossar Erik ett hand. Skit i det här. Men jag tänker inte åka bakom dig de närmaste minuterna. Du stänger av här.